Jag har tänkt att vi skulle gå igenom specifika frågor här. De här frågorna var de jag ställde mig lite grann. Sådär. Finns den fria viljan egentligen? Och om den fria viljan verkligen existerar, varför känns det inte alltid så? Finns det begränsningar i den fria viljan? Och hur kan den i så fall kallas fri? Och hur påverkas den fria viljan av karmalagen och andra naturlagar? Lite andra frågor kommer ju in här längs vägen. Men det här var det är det som står i programmet och det som jag ställde mig. Och det blir ju en intressant resa. Så vi börjar med den. Finns den fria viljan egentligen? Och på den så svarar vi med ett rungande... Ja! Härligt. Varför är ni här? Ja. Hej, välkomna. Slå er ner. Vad menar vi egentligen med den fria viljan? Det finns ju faktiskt ingen... Alltså en gemensam... Man har inte gått in gemensamt och beslutat vad den fria viljan är. Vi bara antar att vi vet vad vi menar med fri vilja. Man kan dra in andra begrepp i det här. Determinism, slump, öde, predestination. Och vi kommer in på de begreppen lite grann senare. Men liksom, om man inte går in på de begreppen, om man bara tänker sig fri vilja, så tänkte jag ut de här, komplettera gärna om ni kommer på något annat. Att vi menar att man får tänka fritt, alltså man får tänka vad man vill för sig själv, så att säga. Att man vill någonting inombords. Jag har en längtan efter någonting inom mig själv. Och att man har önskningar eller begär. Det innebär ju då att vi får ju tänka och tycka precis vad vi vill. Det vet vi ju. Du kan ju säga vad du vill, men jag sitter för mig själv och håller det hemligt och så tycker jag ju som jag vill. Och det är ingen som vet om det. Men det är oftast inte det vi menar med fri vilja. Det räcker inte riktigt för oss att vi vill saker inom oss själva. Utan det brukar ju vilja, vi brukar vilja att det blir som vi vill när vi har våra viljor. Att vi kan handla, göra som vi vill. Det brukar ju också att man liksom kan genomföra den här inger viljan i yttervärlden. Och det brukar ju också vara att vi vill att det ska bli ett positivt resultat av det här. Det är ju liksom själva poängen, annars är det ju nästan ingen idé att genomdriva sin vilja om vi inte trodde starkt på det. Men också innebär fri vilja att vi har en möjlighet att göra val. Det är ju liksom inte du ska äta potatis bara. Varje dag. Du får välja om du vill äta det eller inte. Det utgör kanske inte riktigt ett val ens en gång. Utan att vi har en möjlighet att välja. Och där har vi ju blivit väl försedda i vår tid. I vårt land. Det kommer vi in på lite närmare strax. Men en annan liten detalj här är som står här nere. Att det här med vilja också innebär att vi också har ansvar. Vi har ett, då, alltså har man fri vilja så bär det med, det för med sig att man har ett ansvar för det man vill, så att säga. Ja, det är ju inte alltid man vet vad man vill. Jag tyckte den var lite rolig. Och det är inte alla situationer heller man ens är förmögen att välja. Dels den här mannen som har fallit ihop och kanske inte riktigt har förmågan att välja. Plus att han bor någonstans ute på landet där och har ingen som helst nytta av att man kan välja 57 butiker på Stureplan. Men det här pekar också på en liten problematik, nämligen att vi är medvetna om vissa saker, men vi har också andra saker som vi omedvetet går och bär på, som kan vara raka motsatsen till det vi vill, och de är vi inte ens medvetna om.
Martinus pratar om dag- och nattmedvetande, och en hel del av vår vilja finns även i nattmedvetandet. Så där har vi ju en liten utmaning. Och när vi pratar om fri vilja, vilket perspektiv menar vi egentligen? Är det nu med detsamma, precis som ett barn vill ha någonting här och nu? Eller menar vi någon gång i den här inkarnationen? Eller menar vi i ett evighetsperspektiv? När vi pratar om att ha en fri vilja. Jag har inte riktigt svarat på den här frågan, men det kommer, jag lovar. Jag tänker inte besvara den riktigt än. Så, om nu den fria viljan existerar, varför känns det inte alltid så? Den här bilden här ifrån Expressen någon gång i höstas. Det här är på ett kafékvitto. Då stod det så här. Det står alltså, du kan sluta skylla på din barndom, din partner, jobb, ekonomi, vädret. Det är bara du, ingen annan som ansvarar för de beslut och vägval du tar i livet. Nickar du där borta? Ja. Är det någon mer som håller med om det? Välkommen. I princip, ja. Blev ju ramaskri, för det här var nämligen på Umeå lasarett. På Umeå sjukhus café. Så stod det här längst ner. Och då har folk svarat så här: hur tänkte ni här egentligen? Det är väldigt skammande och skuldbeläggande, för att inte tala om helt verklighetsfrånvänt. Så jävla kränkande och triggande att skriva in sånt här, skrev en person i kommentatorsfältet. Hoppas verkligen du fattar att människor blir uppriktigt ledsna och kränkta av detta. Om jag hade fått bestämma själv över mitt liv, så hade jag sett till att inte drabbas av depression, ångest, ADHD och kronisk smärta, skrev en annan. Nej, där kommer vi ju liksom till det där att vi lite granna, vi vill ha kakan och äta den samtidigt. Vi vill ha fri vilja, men vi vill inte liksom vara ansvariga för allt sånt här som drabbar oss. Nu säger jag kanske inte vi som är här, utan jag menar i största allmänhet, så är det ganska skönt om det trots allt är så att man inte är ansvarig för precis allting. Och tittar vi ut över världen, så kan man ju fundera på hur mycket fri vilja vi egentligen har. Man tänker efter ett steg till, finns det någonting man inte får vilja? Nej, det finns alltså inga gränser för egentligen. Allt vi kan tänka ut kan också bli, hur eländigt det än är. Men det är inte alltid det uttänkt heller. Utan ibland leder vår vilja till resultat som blir så här. Fast det är inte alltid så att det var det resultatet vi var ute efter. Utan att man har haft en drivkraft som har lett till ett resultat man inte kunde förutse. Sen kan jag fundera lite grann på männen här uppe från Nordkorea. Hur mycket man egentligen vill gå och göra exakt likadant som alla andra. I vissa fall kan det ju faktiskt vara ett visst behag i att inte måste bestämma allting. Utan att det är någon som bestämmer saker och ting. Kanske inte så här extremt, men det förekommer ju att bestäm du, vad skönt, slippa välja rent av, att nu är det någon som att det finns en styrfart, så det kan ju finnas ett behag i, men att det inte är behagligt för de här människorna, det de har drabbats av, det är ju ganska tydligt. Och det är inte heller så att de har suttit och tänkt ut att det här är verkligen det jag vill med mitt liv. Det tror jag vi kan vara överens om, eller hur? Vi vill ju att det vi vill ska leda till någonting bra, och sen plötsligt så kanske det inte gör det. Det här skulle man ju då kunna vifta iväg med, även om kanske våra egna svårigheter i våra liv
kanske inte är riktigt så här extrema. Det kan vara en fråga om sjukdom, svårigheter i relationer, ekonomi, bekymmer eller ja, problem på jobbet. Så kan man kanske då tänka att ja, men det där är ju det är liksom, det är en karma som kommer tillbaka. Det är ju någonting jag har gjort förut. Och då kan man rycka på axlarna åt det. Men då kan man ju fundera på varför passar det in i mitt liv nu? För det är här det hör hemma. Yes. Får man säga någonting? Jag tänkte att vi tar lite kommentarer och sånt där efteråt om det är okej. Visa av erfarenheten för förra gången så kan diskussionerna komma här då annars. Men smärtan, den finns ju där. De här grymma, extrema situationerna, de finns där som ett skyddsredskap för oss. Alltså att det är som ett skyddsräcke, en signal om att inte fortsätta på den ingångna vägen. Och i det här fallet, de här extrema fallen, kan det vara frågan om någon form av karmakö också, att man, det har samlats upp karma som kommer tillbaka vid ett sånt här tillfälle då. Här har vi en annan form av vilja som visar att den fria viljan ju kan vara lite ogenomförbar, skulle man väl kunna säga. Här har vi Justin Bieber, det är motsvarigheten till Elvis nu för tiden, skulle man kunna säga. Eller motsvarande, alltså flickidoler. Och ja, han har rätt så många att välja på, skulle man kunna säga. Och med all sin bästa vilja i världen så skulle han inte ens hinna gifta sig med allihopa. Så det blir liksom rent opraktiskt. Och här är det också en liten bild av att vår egen vilja är en bjärt kontrast mot någon annan. Så det kan gå emot någon annans vilja. Och det är där vi får problem i vår tillvaro här och nu. Just att vi inkräktar på någon annans fria vilja. Och ibland försöker styra den. Eller till och med begränsa den. Och när vi går in och styr eller begränsar någon annans vilja, så styr vi och begränsar faktiskt vår egen automatiskt. I vår valfrihetsvärld så är det ju oftare så här valen ser ut också. Det är inte svart eller vitt. Och det här gör ju också att det blir ganska svårt. Det står pest eller kolera där uppe. Aftonbladet eller Expressen. Eller pengarna eller livet. Det är inte alltid alternativen är så där väldigt lockande för oss heller. Och hur mycket valfrihet är det då frågan om? Ja, den här känslan kanske man kan känna igen sig i. Ibland blir det nämligen att vi får liksom välja mellan två onda ting. Pest eller kolera kan väl liksom, jag vet inte hur många som valt det egentligen, men det kan kännas så. Och här är det ju faktiskt inte alltid riktigt vi vet vad det är vi vill. För vi vet inte vad resultatet kommer att bli. Men Martinus säger så här, och det tycker jag är så intressant, att det faktum att vi kan manifestera motsatsen till fullkomlighet är ett bevis för att den fria viljan finns. Varje gång vi vill någonting, önskar någonting, så sätter vi igång ett litet fyrverkeri av längtan och önskningar som kan få sitt utlopp eller bli tillfredsställt. Och när det blir tillfredsställt, vår vilja, så genererar det ju någon ny vilja. Så det är liksom, det håller på så här. Och det är stort och smått och det är hela tiden. Jag menar, det kan ju handla om du ska byta ben nu eller alldeles strax. Eller om det, nej, åh vad tjatig hon är, ska jag gå eller inte? Alltså det är så mycket saker. Bara välja att gå hit idag eller inte. Det är inte bara liksom vilken utbildning jag ska välja och som, vilken livspartner eller de här stora sakerna. Det pågår precis hela tiden. Och
Det här finns ju en grundprincip för livet som handlar om hunger och mättnad. Martinus säger här att vi kan faktiskt inte välja om vi vill bli hungriga. Men vi kan välja vad vi stillar vår hunger med. Och hunger och mättnad handlar ju inte bara om fysisk hunger och mättnad, utan att vi har önskningar och begär som ju faktiskt behöver få bli tillfredsställda. Och varför behöver de det? Jo, därför att om det fanns någon kraft som säger att du inte får ditt begär tillfredsställt någonsin, nu sett i ett evighetsperspektiv, så finns det aspekter av oss som vi aldrig får utforska. Då begärs det här begäret släcks ju aldrig. Men det är också en bit av oss som aldrig någonsin utforskas, som i så fall skulle förhindras oss att få möta. Och det är raka motsatsen mot hur tillvaron faktiskt är. Men så kommer vi då till den här situationen. Att vi kan välja vilket telefonabonnemang vi vill. Och inte nog med det, vi ska välja alltså operatör, abonnemang och telefon. Det här var inget problem för 30 år sedan. Eller hur? Och vad händer nu? Nu har vi ju verkligen det här är ju, måste vi ju tillägga, ju naturligtvis, det är ju en kontrast till det vi hade förut när vi hade ett statligt verk. Det här är ju grundat av en gemensam längtan och önskan och begär. Att vi får välja jättemycket. Och vad får det för konsekvens? Nu pratar vi om konsumtion här, men det är ganska intressant i alla fall i sammanhanget. För många människor innebär det här att man faktiskt blir paralyserad. Det blir liksom lite för mycket. Ja, men säg vi söker något test av något slag. Bäst i test kanske. Här finns så många parametrar. Vad är det som är billigast? Hur surfar du mycket? Hur mycket pratar du? Vad är användningsområdet för det? Så det här kommer ju faktiskt till valfrihetens lilla paradox. Att man plötsligt kanske då väljer att inte välja. Orkar inte. Sen kan man ju fundera på hur mycket valfrihet har vi egentligen. Vi tycker ju att vi har valfrihet här. Vi får välja. Men har man då... Är det verkligen så att jag personligen ville ha den här utvecklingen på sånt här vis? Och den här bilden tycker jag ganska mycket illustrerar en annan sida av det här med fria viljan. Och nämligen vilket socialt sammanhang vi befinner oss i. Hur vår vilja ger sig uttryck. För båda de här kvinnorna kommer ju fram till samma sak, nämligen att det är en mansdominerad kultur som vi lever i, som man liksom kräver de här formerna av utstyrsel. Men man kan ju samtidigt fråga sig hur mycket fri vilja finns hos de här båda kvinnorna att få se ut precis som de vill. Är det verkligen, vi kanske sitter här och tänker att den här kvinnan är ju trots allt något friare. Hon stämmer mer överens med hur det ser ut i vårt land. Men hon kanske är ganska så styrd av vad tidningar och ideal och så vidare tycker. Och som man formas utav. Så att ens egen fria vilja kanske trots allt inte fullt ut är riktigt så fri som man själv tror eller tycker och tänker att den är. Men till syvende och sist är det ju trots allt så att när vi väljer så vill vi veta liksom hur det kommer att gå, hur det kommer att bli. Och det vet vi inte. Det finns ju till och med så att man vill gå och få en förutspått hur det kommer att gå. Eller att man liksom pratar och diskuterar saker, man vill be om råd. Och detta beror ju på att vi har bristande kunskap. Så vi har egentligen ingen kunskap. Vi har ingen överblick över livssituationen.
i sin helhet. Och det skulle vara så mycket enklare om det visste att kunde se in i framtiden att om jag väljer det här så kommer det här att bli resultatet. Eller hur? Vad bekvämt det skulle bli. Och nu råkar vi ju befinna oss i en livsperiod när vi verkligen, verkligen inte kan det. Och varför kan vi inte det? Det är ju naturligtvis en poäng med det. Att vi inte kan. Vi kommer till det om en liten stund. Jag pratade förut om att vi har olika begrepp som vi slänger oss med. Där frivilliga är en av dem. Men vi brukar också prata om ödet. Det här är många tänkare som har tänkt till. Och jag har roat mig med att googla lite grann på det här med frivilliga till exempel. Och var och en av de här personerna kommer fram till att ja, vi har frivilliga. Eller nej, vi har ingen frivilliga. Men det hindrar inte människor från att själva vilja ta tag i det här. Det är så vi litar inte på att någon auktoritet har sagt si eller så att vi har frivilliga eller inte. Utan vi fortsätter att fundera lite grann kring det här. Ödet, vad tänker man på när man hör det? Någon sorts förutbestämdhet brukar man ju tänka sig kring det hela. Martinus har en annan definition om vad ödet egentligen är för någonting. Som kommer alldeles strax. Sen finns det andra begrepp här som slumpen. Slumpen och ödet, det var ju verkligen en tillfällighet att jag träffade på honom på gatan förut. Och det finns någon, jag vet inte vem det är, som har sagt att slumpen det är när Gud vill vara anonym. Vi har också ett annat intressant inlägg från självaste Einstein här som säger Gud spelar inte tärning eller kastar inte tärning. Men varför har vi ens hittat på det här med slump? Att slump, det är ju därför vi faktiskt inte har överblick över helheten. Utan hade vi det så skulle vi naturligtvis se det med livsväven är så enorm och så oändlig så att vi har inte här och nu någon möjlighet att se över det här. Sen finns det ett par begrepp till här. Determinism och predestination. Det går att använda båda de här både i vetenskapliga filosofiska sammanhang och i mera religiösa. Men för det mesta så brukar man prata om determinism i liksom lite mer naturvetenskapliga kretsar. Där menar man nämligen att en händelse som inträffar här och nu är påverkad av en händelse som har hänt förut. Som i sin tur är en reaktion på någonting som har hänt innan. Och så fortsätter den där kedjan. Är ni med? Så det är liksom bara en sorts reaktion, en kedjereaktion helt enkelt på saker och ting som har inträffat. Och intressant nog det jag kunde läsa igenom lite så här överblick. Det är att har man en materialistisk syn så kommer man faktiskt fram till nästan varje gång att nej, människan har ingen fri vilja. Och där sitter man med sin fria vilja och undersöker det här helt frivilligt och kommer fram till att det har vi egentligen inte. När allt kommer till kritan så har vi faktiskt ingen fri vilja. Inte ens så att man liksom riktigt fullt ut kan se att lite grann inom det här lilla området. Så nej, det har man inte. Och så finns det då predestination, alltså förutbestämdhet. Att det finns en gudom, en gud som kan se hela livsväven. Och som faktiskt ser till att allting kommer att ske. Att det är redan förutbestämt
det som händer oss. Och då kan man ju fundera på också hur mycket vilja har man då? Men i religiösa sammanhang så spelar det, alltså de stora världsreligionerna tycks ändå komma fram till att jo, människor har ändå fri vilja någonstans. Inte över precis allting, men till viss del så har vi det. Och det är ganska så stor markant skillnad där. Om man räknar med att det finns ett gudsbegrepp eller om det inte gör det. Om man tänker sig vad ett gudsbegrepp egentligen innebär, så innebär det att man har en möjlighet att få en större överblick. Man tar in att det finns mer än det vi kan väga och mäta och det vi kan se ta på. Medan den materiella synen och vetenskapssynen här är det som gäller, som går att väga och mäta. Och det är den stora skillnaden här mellan de sätten att se. Om man tänker sig läkarvetenskap. Om jag ska gå och jag har något problem i örat, får jag gå till en helt annan avdelning än om jag har något problem med ögat, fast det är bara en sån här liten bit ifrån varann. Och vi kan ju, alltså vi har specialister på områdena. Och det är ju viktigt att få de här specialistkunskaperna. Så det är ju verkligen ingenting att tycka usch och fy om. Men på den vägen så missar man helheten ibland. Eller ganska ofta skulle jag vilja påstå, som livet ser ut för oss just nu. Martinus menar att om man då kommer fram till att vi inte har någon fri vilja, därför att det bara är en massa mekaniska orsak och verkningar som löper på varandra, så har vi hamnat helt fel i våra tankar. Martinus skriver så här om vad ödet är. Ett väsens uppträdande är sålunda i alla situationer utan undantag identiskt med verkningar av dess utlösta fria vilja till att tillfredsställa sina begär. Då det är dessa verkningar återigen som utgör väsenets samlade livsupplevelse, vilket är vad vi kallar öde, så blir det alltså här tydligt att variationerna i väsenets öde är produkter av dess egen utlösta fria vilja. Alltså väsenets samlade livsupplevelse, menar Martinus. Det är det som är ödet, våra, och det är vår egen vilja som ligger bakom detta öde. Nu tar vi ju ofta inte bara oss själva till hjälp, vi tar högre makter till hjälp också. Och det vill också, jag vet att man har tänkt, vilket lag ska Gud hjälpa den här gången? Och man kan tycka att det är en liten petitess, men i vår värld så kan det ju faktiskt spela jättestor roll vilket lag som leder eller vinner eller inte. Ekonomiskt och vad det i sin tur kan innebära för de personernas situation. Jag ska inte fördjupa mig i den frågan. För frågan här som den här fotbollsspelaren här får representera, det är: vad är Guds vilja egentligen? Vad vill Gud? Ja, Gud vill att vi ska ha fri vilja. Jag skulle kunna ikläda mig rollen som Gud och säga att jag kan säga några ord som får er att göra precis som jag vill. Och fungerar ni som jag, så tänker ni nej. Men om jag säger jag vill att ni ska göra som ni vill, så är det ganska lätt för mig att få min vilja igenom. Och det är också så en gudom gör. Som du vill. Gör som du vill. Jag har en liten anekdot här
som lite grann får, den är lite rolig, den får tjäna som en liten bild här för hur det kan fungera. En liten, ja. Jag var på en konsert i Göteborg på Musikhögskolan. Gunnar Eriksson hade sin kammarkör på Musikhögskolan där. Och så berättade han att jag hade en dröm att en av sopranerna räckte upp handen och sa: jo, herr Eriksson, jo, det är så att jag vill sjunga lite fortare än alla andra. Och sen så genomdrev Gunnar just den här idén. Så jag fick ju liksom sitta och vara med om att en av sopranerna sjöng lite snabbare än hela resten av kören. Och den lilla idén där fick mig att tänka på att det blir inte så harmoniskt när vi frångår det som dirigenten vill. Och alla har vi någon form av plats i den här kören. Ibland är vi den mest nybörjaren i nybörjarkören, den som börjar allra senast och som verkligen inte kan någonting. Och ibland så är vi den skickligaste i den professionella kören. Ibland är vi också dirigent själva. Och om dirigenten säger liksom att ja, men gör precis som ni vill, så ja, några kan ju gå därifrån, lämna rummet. De kan börja sjunga på vilket stycke som helst. Och det blir inget jättefint lyckat resultat av det. Utan vi kan ju behöva ha någon dirigent som faktiskt leder oss på att hitta en gemenskap så att det ska klinga fint, så att det ska bli ett bra resultat. Men ibland gör man som den här sopranen. Vill inte jag. Jag drar min egen lilla grej här. Det är viktigt för oss att få ha en fri vilja. Om man skulle få veta att nej, vi har ingen fri vilja, så är det många människor som tycker att det känns ganska hopplöst. Vad är liksom poängen då? Det är ett tecken på att vi är levande väsen, detta att vi faktiskt har en vilja. En maskin har rimligtvis inte det. Och ibland så vi kan ha en stark förnimmelse att det är en skillnad mellan mig här och datorn där. Vi har båda stor lagringskapacitet och så, men skillnaden mellan oss är att vi har ett medvetande. Det här med att ha en fri vilja visar sig väldigt tidigt. Det visar sig, vi hinner inte komma in med längre än i andra kapitlet i första Mosebok i Bibeln, som ju är nedtecknad för 3500, 4000 år sedan någonting. Och historien och berättelsen är ännu äldre. Så det påvisar också hur viktigt det är för oss här. Herren tog människan och satte henne i Edens lustgård att bruka och vårda den. Herren Gud gav detta bud: du får äta av alla träd i trädgården, utom av trädet som ger kunskap om gott och ont. Den dag du äter av det trädet skall du dö. Ormen var listigast av alla vilda djur som Herren Gud hade gjort. Den frågade kvinnan: har Gud verkligen sagt att ni inte får äta av något träd i trädgården? Kvinnan svarade: vi får äta frukt från träden, men om frukten från trädet mitt i trädgården har Gud sagt: ät den inte och rör den inte. Gör ni det så kommer ni att dö. Ormen sade: ni kommer visst inte att dö. Men Gud vet att den dag ni äter av frukten öppnas era ögon och ni blir som gudar, med kunskap om gott och ont. Kvinnan såg att trädet var gott att äta av, och det var en fröjd för ögat och ett härligt träd, eftersom det skänkte vishet. Hon tog av frukten och åt. Hon gav också till sin man som var med henne, och han åt. Då öppnades deras ögon och de såg att de var nakna. De fäste
ihop fikonlöv och band dem kring höfterna. Märk väl att det står inte ett ord om äpple här. Det brukar man ju alltid säga, men det har aldrig existerat något äpple med frukten av kunskap. Så vad är det egentligen som gömmer sig bakom de här orden? Vad är det egentligen att dö? De dog ju heller inte. Men här menar Martinus att dö, det innebär att man gör sig själv till ett offer för okunnighetens verkningar. Vi går egentligen in här i en ny spiral. Ett nytt spiralkretslopp. Vi längtar in i den fysiska världen där vi kan få experimentera. Och för att lära känna vad som är gott måste vi också få lära känna kontrasten, motsatsen, nämligen det onda. Och då måste vi göra saker och ting som får de här konsekvenserna också, så att vi kan dra de slutsatserna. Martinus, alltså grejen är, hur får vi kunskap egentligen? Om jag säger så här att ja, du ska inte äta, om man säger det till människor idag, du ska inte äta kött. Då blir folk fruktansvärt obstinata. Det spelar ingen roll om det kommer väldigt, väldigt mycket rapporter om vilka sjukdomar det här leder till. Att du får cancer av det och det och så vidare. Det är inte så här, jaha, ja, nej, då ska jag aldrig mer äta det. Utan folk blir precis som barn. Vi blir obstinata och jag gör som jag vill. Du ska inte komma och lägga dig i vad jag vill. Martinus påpekar just detta, att vi är som barn. Vi vill ha det vi vill nu. Vi vill också pilla sönder saker innan vi vet hur man sätter ihop dem, säger Martinus. Och vi är ganska mycket just i den, alltså om man jämför det här med, liksom, med kostval till exempel. Vi tar oss inte an auktoriteter längre. Under en viss period har vi ju gjort det. Vi har tagit oss an religiösa ledare, politiker, kungar och så, som har talat om för oss hur det ska gå till, precis som vi har föräldrar när vi är små. Men så kommer vi plötsligt i den där åldern när vi vill testa själva. Och det är klart att om jag vill att du ska få uppleva hur det är i Italien, så spelar det ingen roll hur många bilder jag visar och hur många förmaningar jag ger dig och hur mycket italiensk mat jag kan servera dig här. Du kommer inte få göra den upplevelsen av Italien om du inte reser dit själv. Och det är liksom det vi ska få göra. Så här skriver Martinus i Livets bok 1, stycke 2. Eftersom upplevelsen av livet endast kan existera i form av en växelverkan mellan två former av energi, nämligen den från universum i form av vår omgivning och den från vårt eget inre utstrålande energi i form av vår manifestation. Och denna växelverkan i form av livsupplevelsen just är identisk med skapandet av vår tillvaro, blir det alldeles tydligt att var och en av oss utgör en icke obetydlig faktor vid detta skapande av vårt öde. Särskilt som vi ju inom ett visst område äger så kallad fri vilja. Och det som jag ville ta med här, det här stycket just för, det är det här. Livets bok 1, stycke 2. Martinus vet också, precis som Bibeln, vet att det här med fri vilja är otroligt viktigt för oss att få ha. Så vi hinner inte knappt öppna hela detta verk förrän det här med fria viljan tas upp. Inom ett visst område. Det känns ju en liten dimridå ändå. Vi har fri vilja inom ett visst område. Vad menas nu då? Jo, om vi nu tar olika perspektiv här igen.
Så man tänker sig det hela, det här hela helhetsperspektivet, hela livscykeln, evigheten, då har vi fri vilja fullt ut. Det är vi kan bli och göra precis vad vi vill och få genomfört det någonstans i hela den här. Men det händer någonting här. Nej, här, förlåt. Här någonstans. Där påbörjade levande väset någonting som Martinus kallar för inveckling. Det vill säga invecklingen i materia. Vi behöver få fysiska kroppar igen. Den här invecklingen är ju, här är faktiskt Guds vilja att vi ska präglas av den dräpande principen. Så just den här delen här, så vill Gud en sak. Detta är som Martinus som skriver, jag tycker det är så spännande. För det som händer sen här, där kulminerar just den dräpande principen. Och här, där det kulminerar, påbörjar vi utvecklingen. Utvecklingen ur materien. Vilket gör att här vill inte Gud längre den dräpande principen åt oss. Men vi behärskar den till fullo. Han menar också att det här är två energier. Det är instinkt och den dräpande principen, tyngdenergin. De två energierna har vi i vårt nya spiralkretslopp lärt oss att behärska fullt ut. Däremot så finns det då andra energier som vi påverkar av här. Känsloenergi, intelligensenergi, intuitionsenergi. Som vi bara börjat att krafsa på lite grann på ytan. De har vi inte alls lärt oss att behärska. Och det är detta som ställer till det för oss. Men jag tycker det var en liten intressant sak det här. Just att Gud faktiskt inte vill samma sak hela tiden. Jag har liksom tänkt mig att men titta på det här då. Här finns ju allting. Följaktligen, så eftersom det här finns i evigheten, så vill ju Gud allting. Men han vill inte, han säger jag. Ja, bara en sån sak va. För Gud, vad är nu det här egentligen? Vi brukar ju nämligen prata så. Vi brukar ju säga han, fadern, gudomen, och sen kan man glida över till universum eller lite andra begrepp, alltet, den stora intelligens, alltså ja. Vi brukar ofta placera Gud som någonting utanför oss själva. Fader vår som är i himlen, det är ju någonstans långt bort i alla fall, för himlen är ju förmodligen där uppe i alla fall va. När det egentligen är så att det är så här det ser ut. Om vi plockar sär den där första symbolen, så är det där, den skivan med X1, jaget, ligger bakom hela den där. Vi har ju som ett spektrum liksom. Så att gudomen är ju egentligen inte någonting som är utanför oss. Den är utanför oss i form av vår omgivning, men den är också, gudomen är inom oss. Den här, det är ju liksom någon sorts evig illusion, den här uppdelningen. För att vi pratar ju om X1, X2, X3 som om tre olika delar, och de hänger ju alltid ihop, de separeras ju aldrig annat än att när vi ska försöka analysera och förstå dem, men det samarbetar alltid, som jaget skapar förmågan och det skapade här. Så att djupast sett så är det ju faktiskt hela tiden vi som styr. Det är inte Gud han där borta som styr, utan det är Gud i oss som har vilja och som styr. Ni ska få läsa lite grann om den här.
Det här är nämligen en liten intressant del i en artikel i artikelsamling nummer 14 där Martinus egentligen skriver om sitt verk och alla olika former av kritiker som kan komma kring hans livets bok. Men där skriver han en passage här. Ska jag se vilka stycken... Det hade jag inte skrivit här. Men där i artikelsamling 14 i alla fall finns det en del att läsa om frivilliga som inte riktigt står att finna i livets bok. I den nedåtgående banan blir, som förut nämnts, denna banas principer identisk med det gudomen vill och den uppåtgående banans principer identisk med det gudomen inte vill. Men i den uppåtgående banan blir denna banas principer naturligtvis identisk med det gudomen vill och den nedåtgående banans principer utgör det gudomen inte vill. Individen kommer alltså i viss utsträckning att manifestera den nedåtgående banans principer eller medvetande metoder i den uppåtgående banans domän och kommer således i direkt konflikt med Guds vilja. Det blir alltså här synligt att individen har en fri eller självständig vilja som kan bringas i konflikt eller i kontakt med Guds vilja. Men då gudomen inte vill manifestera den nedåtgående banans tankemetoder i den uppåtgående banans domän blir resultatet av denna disharmoni mellan individens vilja och Guds vilja orubbligt lidandet, smärtorna, mörkret eller allt som kommer in under begreppet helvete. Ty väsenet går ju här emot själva universum. Jag vet inte att Martinus annars ens pratar om nedåtgående bana och uppåtgående bana, men här är det ju in- och utvecklingen. Jag tror att det är liksom helt ett andra ord för det helt enkelt. Det här är ju ganska intressant ändå att gudomen vill inte samma sak. För här kommer en liten annan, vill inte samma sak hela tiden. Guds livsfacit är att allt är mycket gott. Det är där allting trots allt landar. Men att gudomen då skulle vilja allting på samma gång skulle innebära att gudomen vill gå upp för en trappa och ner för en trappa på samma gång. Och det fungerar inte. Eller hur? Samtidigt kan vi fundera lite grann på, är den där katten på väg upp för eller ner för? Jag har inte svar på den frågan. Har du det? Ja. På fallen katten alltså? Jag kan inte väg neråt, det ser man på de här listerna. För att om man skulle gå ner, om den vore på väg uppåt så skulle man ju snubbla när man gick ner. Ja, just det. Så just att den är på väg neråt. Mm. Ja. Men, jag har funderat på det tidigare. För ja. Att, yes. Där gör ju du en distinktion mellan gudomen skiljer sig från oss andra. För gudomen upplever att på en gång. Ja, precis. Precis. Det gör inte vi. Nej. Men gudomen behöver hela tiden här differentieringen. Så att säga Guds vilja med oss där vi befinner oss. Så som varande levande väsen i helheten. Just nu vill Gud att vi ska ha som mål att sträva mot nästa kärlek. Alltså det är medvind för det. Ja, vad sa du? Vi har fortfarande vår fria vilja. Ja, precis. Medvind ja. Just nu. Ja. För att inte hamna i diskussioner här så ska jag gå vidare. Det Martinusen skriver här, just det är artikelsamling mellan 14 och 19 där som man kan läsa om den fria viljan. Man tyckte det här var lite spännande. Sen säger han också någonting som jag tyckte var intressant i det här sammanhanget. Att vilja någonting innebär automatiskt att vi inte vill någonting annat. Så om jag vill gå ner för trappan
så betyder det att jag samtidigt faktiskt inte vill gå upp för den. Nu. Det kanske jag vill sen, men just nu. Och det är väl liksom också samma funktion för Gud naturligtvis, för gudomen. Vi tar det sen. Gudomen vill det som är bäst för oss. Och det som är bäst för oss just där vi befinner oss nu, det är ju just vår lilla utstakade del av den här vandringen, nämligen nästa kärleken. Det ville inte Gud när vi var på väg att bli dräpande väsen. Och det var inte riktigt, det är inte riktigt stora problem det här med den fria viljan hos djur heller. Djur har ju naturligtvis också en fri vilja. Gå upp för trappan eller ner för trappan eller döda det där djuret nu eller inte. Men om ett djur, om vi tänker att ett djur plötsligt skulle få för sig i sin värld att nej, du ska icke dräpa. Så skulle ju den situationen ju bli, inte fungera på det utvecklingsstadiet som djuret då befinner sig. Och på samma sätt så fungerar inte den dräpande principen för oss med samma lyckade resultat som det gör för ett djur längre. Men vi har ju övat upp det här till perfektion. Vi kan ju, det går ju på automat, med automatfunktion det här. Så vi har liksom fått nya mål. Det sker genom världsåterlösningsprincipen. Det här sker inte min vilja utan din vilja, det säger ju Jesus på korset. Han ger upp sin vilja. Och det, hur ofta gör vi det egentligen? För hans del innebar det där att han faktiskt blev korsfäst. Och för vår del innebär det att det vet vi att det kan bli resultatet om vi säger så. Någonstans finns det med lite grann att oj, oj, oj. Så att vi vill nog gärna kunna påverka Gud lite grann där i alla fall, eller gudomen så. Inte helt och hållet, jag har ju faktiskt en önskan själv. För ger vi upp den viljan så kan det bli väldigt plågsamt. Lite dålig marknadsföring kan man ju tycka egentligen. Men om vi nu tittar på den här, sker din vilja så som i himlen, så och på jorden. Som den gamla meningen lyder i Fader vår. Låt din vilja ske i himlen så som på jorden, tror jag det är nu. Det har ändrats lite grann. Det handlar egentligen om att vi, en bön om en medvetande inställning. Egentligen menar Martinus i bönens mysterium här att vi ber Gud om att faktiskt ignorera om våra egna dräpande automatfunktioner ska sättas åt sidan till fördel för nästa kärleken. Till och med. Alltså gudomen vill det som är bäst för oss. Och om vi vill också det bästa för oss. Om vi hade den överblicken och kunskapen som gudomen i sin helhet har, så skulle vi vilja precis det Gud vill. Det är bäst att överlåta det till honom. Att det vill han. Ja. Vill Gud det då? Ja, det kan inte jag säga. Alltså, ja, men alltså, vi har inte den överblicken. Gud vill att vi ska få den. Hur får vi den? Det är ju genom att lära känna de här verkningarna som livet innebär. Det innebär att det gör ont ibland, och det innebär att det blir lyckat resultat ibland. Och vi lär oss ju av båda.
Detta faktum att vi kan göra fel innebär en frihet för oss. Nå, finns det nu någon begränsning för den fria viljan? Och om det nu finns en begränsning, hur kan i så fall viljan kallas för fri? Om man läser Martinus så är det här jag kan komma fram till att de här begränsningarna av den fria viljan ju faktiskt finns. Det här omfattas i alla fall inte av den fria viljan. Möjligheten att utplåna jaget. Jaget är inte materiellt eller skapat. Önskan om att kunna utplåna det beror på tankeinvaliditet. Tankar är detsamma som föreställningar. Och falska föreställningar beror på en defekt eller fel i tankeorganen. Förnekande av individens fria vilja är också en tankedefekt. Att kunna ändra på naturlagar och eviga principer. Den eviga förvandlingsprincipen, väsenens kosmiska spiralkretsloppsprincip, in- och utveckling etc. Det kan vi inte ändra på. Salt blir inte socker bara för att vi plötsligt vill det. Och vi kan inte dra ner målen. Vi kan alltså inte ändra de här perspektivprincipen till exempel. Det finns ju ett faktum att för att kunna uttrycka vår vilja så behöver vi mikroväsen som kan uppbygga vårt och bära vårt och göra vår vilja. Och vi behöver ett makroväsen att finnas till i själva för att vår vilja överhuvudtaget ska kunna genomföras. Vi behöver, slash kan inte med dagsmedveten vilja, fri vilja styra över automatfunktioner vi utvecklat i vår organism. Alltså vi kan inte bestämma oss för att jag ska sluta andas. Nu gör jag det. Det funkar inte. Det går inte. Det tar över. Och det här är också väldigt viktigt, för det är där vi går på pumpen väldigt mycket. Att använda vår fria vilja så att den hindrar andra väsens normala manifestation av fri vilja. Här har vi ett arbetsfält. Här och nu. Jag läste lite fler Martinus citat här. Vill man läsa mer om den fria viljan och vad Martinus själv skriver så står det väldigt mycket i just Livets bok band 6. Bland annat det här stycket. Den situation som spiralkretsloppet utlöser för de levande väsendena, nämligen att de måste leva i en upprepning av upplevelsen av spiralkretsloppets 6 riken, kan inte betraktas som något förutbestämt. Denna princip är inte en skapad utan en evig realitet. Det har aldrig funnits någon tid då denna princip inte fanns eller utlöstes. Om det funnits en sån tid hade varje slag av skapelse varit omöjligt. Och hur skulle det då spiralkretsloppets principer och lagar kunna ha blivit till? Alltså de eviga lagarna, de kan vi inte ändra på. Kort och gott. Och då tänker jag lite grann som den här tavelramen här. Om jag säger till er så gör, nu vill jag att vi ska improvisera lite. Sätt igång. Så ser ni ju på mig med det här. Ja, vad menar du nu? Alltså, ska vi göra en drama här nu? Eller ska vi spela musik? Sjunga lite? Eller ska vi laga mat kanske? Improvisera kan betyda så väldigt mycket. Ja, säger jag. Så väljer jag något av de här. Vi ska göra en drama, improvisation här. Ja, okej. Okay. Och så försöker vi ändå rama in det här lite grann. Vi försöker ringa in vad är det vi ska komma åt. Vi kanske tar en handling. Vi kanske tar lite symboler till hjälp för att ja, men det kan vara ganska så snäva ramar
som ändå ger enorm frihet när det gäller improvisationen. Jag var med om och hade dramagrupper där varje grupp de fick två punkter, en jättestor punkt på en lapp och sen en stor punkt till på en lapp och så ett streck på den tredje lappen. Och så skulle de göra något med det här och de skulle använda både röst och kropp. Och det blev så otroligt mycket och mycket ljud och de rör sig och hoppar och har sig fast de bara hade tre symboler att förhålla sig till. Och om man då tänker att vi har alla möjliga naturlagar, eviga principer som är vår ram, det är det vi har att använda oss av. Så gör det vår improvisation genom hela evigheten möjlig. Om det överhuvudtaget inte fanns några eviga principer att använda sig av så hade vi inte haft den möjligheten heller. Så därför så kan det ju se lite begränsande ut. När man tänker att ja, men det kan vi inte ändra på, och inte det heller. Därför det här eviga principer. Så är det faktiskt det i sig som utgör själva möjligheten. Vi ska läsa vidare med Martinus här. Missbruk av den fria viljan är således det enda som kan hämma eller blockera människans vilja. Så att hon för en tid blir utan fri vilja. Alltså det har jag markerat fett. För det tycker jag var väldigt viktigt information här. Missbruk av den fria viljan är således det enda som kan hämma eller blockera människans vilja. Så att hon för en tid är utan fri vilja. Detta hämmande eller blockerande av den fria viljan underblåses genom motgångar, besvikelser, förföljelser, kverulans från medmänniskornas sida. Och ett stort område av sjukdomar, invaliditet, sorger och bekymmer och många andra slag av mörka ödesdetaljer har djupare rot i en utlöst felaktig eller missbrukad viljeföring hos väsendena i fråga. Ingen människa kan uppnå någon fullkomlig lycka eller något verkligt välbefinnande och därmed den eviga friden eller harmonin eller det så kallade himmelriket i sitt inre annat än genom sin viljeföring. Så vi är vår egen vilja som kan föra oss dit. Jag sa ju någonstans där i början att det här med vår egen vilja, vi vill ju att det ska bli ett himmelrike, det vill säga vi vill att det vi vill ska få ett positivt resultat. Och vidare fortsätter han också, det är intressant här. De förstår alltså inte att de är krig emot sin nästa eller med varje slags manifestation som sker på bekostnad av deras nästas normala rätt till livet. Och till normal fri viljeföring, formligen i ren kultur, odlar blockeringen av sin egen fria vilja. Här är ganska mycket också av det vi ofta håller på med, tror jag. I stort och i smått. Och vi ser ju till exempel sånt här som diktaturer. Att de faller ju alltid. Någon gång gör de ju det. Det går inte att fortsätta driva det. Det kommer alltid att upphöra. Så den fjärde och sista frågan. Hur påverkas den fria viljan av karmalagen och andra naturlagar? Ja, här har vi en annan bild på det levande väset. Det ser lite annorlunda ut här. De är ju eviga, men vår vilja håller till i den här domänen. Det är det som är föränderligt som vi påverkar. Vi kan till viss del påverka de här talangkärnorna också. Men det tar ju väldigt mycket längre tid. Det påverkar vi ju inte genom enbart att bara vilja.
vi måste till handling bakom den viljan också. Så att bara för att jag jättegärna vill bli Nobelprisförfattare eller pianovirtuos, så räcker inte det. Viljan måste också föra med sig att jag faktiskt inte vill andra saker så mycket att jag faktiskt kan koncentrera mig på mitt skrivande eller mitt övande, så att jag kommer upp i den nivån jag vill, så att jag skapar en talang. Och när vi kommer hit, när vi inkarnerar, så har vi ju alltid en uppsättning av olika talanger i talangkärnorna med oss att använda oss av. Om vi vill veta lite grann vad vi har haft för talanger tidigare, så alltså vad vi har övat upp tidigare, så är det bara att titta på våra talanger. Vad har vi längtat efter? Vad har vi velat i tidigare inkarnationer? Då kan vi också gå in och titta lite grann på hur ser mitt liv ut nu? För mitt liv här och nu är också en liten spegelbild av vad jag har velat för. Och är det så att vi längtar efter någonting hett nu, så ju hetare vi vill någonting, desto större möda lägger vi ner på att börja träna på det där. Även om vi kanske inte är så bra på det till en början, för längtan, viljan är större. Sen finns det ju ett annat tankefel som just när man hamnar i det här med vilja, det är ju just att den här delen är det man tror är det enda som existerar. Det vill säga att man får för sig då, vilket är väldigt vanligt i vårt land idag, att allt är materia. Att man liksom inte riktigt räknar med de här parametrarna som liksom också har i oss. Sen finns det ju då, är vi välsignade med att materia faktiskt är väldigt funktionellt för oss där vi befinner oss nu. Så kommer det ju inte vara i hela spiralkrisloppet. Vi kommer inte alltid att vara materiella väsen. Men just nu så funkar det. Och det är ju tur att vi inte vill, alltså att allt det vi vill nu inte sker nu. För vi skulle nog inte överleva särskilt länge om det var så att allting manifesterar sig. Men om vi sluter ögonen och jag säger, eller ni tänker att tänka på en vacker staty. En vacker staty. Tänk dig en badstrand med palmer. Ja. Tänk dig en citron. Alltså, puff, det är där. Vi kan tänka oss det. Och så manifesterar sig ju saker och ting i den andliga världen. Att vi tänker det och det blir. Och tack och lov att det inte riktigt är så här och nu. Det finns alltså en viss fördröjningseffekt här. Det är det jag vill visa med den här bilden. Fast egentligen handlar den ju om förlåtelsen. För att vår fria vilja leder ju faktiskt också till att det blir ett resultat så småningom. Antingen så blir det som vi vill. Eller så blir det ett resultat som vi faktiskt inte hade kunnat förutse. Sen kan det ju vara så att vi har utlöst någonting. Men när karmabågen kommer tillbaka till oss. Alltså när resultatet av det vi en gång ville här kommer tillbaka. Så är vi inte längre betjänta av den yttringen som det skulle ha fört med sig, därför att vi har lärt oss så mycket på vägen att det inte längre fyller någon funktion för oss. Då träder den här förlåtelseprincipen in. Det handlar alltså inte om att något ytterväsen kommer in och ja, men du är förlåten. Det är okej med mig. Utan det är att det fyller ingen funktion för oss att få den här karman tillbaka nu. Så egentligen kan man säga att vår vilja och vår lilla uppgift i den här
delen av spiralkretsloppet. Det handlar om kosmisk kemi. Det handlar om att blanda de andliga energierna rätt. Så att det blir ett gynnsamt resultat. Inte enbart för oss själva, att man får en personlig vinning av det, utan för helheten. Martinus har alltså sagt att möjligheten att göra fel är, det innebär frihet. Och ibland tänker jag också, som när jag har varit i lärarsammanhang, att ibland så upplever jag just att det är när elever gör fel som de lär sig. Är det enda man gör fel, lär man sig däremot inte särskilt mycket ut. Men det är den där kombinationen. Att man, jo men det, oh, det där blir rätt så bra. Och det, nej, nu blev det fel och då ska jag göra det lite bättre nästa gång. Mm. Men genom hela spiralen, det här är ju spiralen sett ur ett annat perspektiv med våra olika grundenergier som kulminerar och, i olika epoker där vi befinner oss här någonstans. Genom hela vår resa genom spiralen här så uppnår vi kulminationen av vår egen fria vilja. Det blir som vi vill. Gött! Fast just nu så ser det ut lite mer så här. Att vi har inte blick över helheten. Vi har en begränsad kunskap. Vi har inte tillräcklig kunskap om de kosmiska ämnena vi sitter och blandar hejvilt med. Utan, som Martinus sa, vi behärskar bara två av 5 grundenergier, nämner han i det här sammanhanget, inte 6. För där räknar han alltså inte med salighetsenergin, minnesenergin, som någonting vi kan hålla på att laborera med. Mm, intressant också. Så, det innebär att vi behöver alltså skaffa oss kunskap i kosmisk kemi. Det är därför vi är här. För att vi ska få de här kunskaperna så att vi får en korrekt överblick över hur tillvaron faktiskt ser ut. Så jag hade en liten bild av att om man vill lära sig att befinna sig under vatten så behöver vi liksom utforska vad det är som krävs för det. Likadant om vi ska flyga. För det är inte bara någonting som vi vill och så gör, utan vi behöver liksom utforska de fysiska förutsättningarna i vår fysiska tillvaro för hur saker och ting ska fungera. Och det är likadant med de andliga materierna. Vi behöver utforska och lära oss förstå att använda dem på det bästa tänkbara sättet så att utgången blir lycklig. Så att utgången blir som vi vill. Så. På frågan som vi hade i början här, finns den fria viljan egentligen, så kan vi nu med ett ännu mer rungande svar stämma upp i det där att ja, men det har vi. Men vår begränsade syn och vår del i spiralkretsloppet där vi befinner oss gör att det inte alltid känns så. Och därför vi också faktiskt då och då missbruka den där fria viljan på ett sätt som inte är i överensstämmelse med universums lagar. Det finns begränsningar i den fria viljan, men de har vi åsamkat oss själva. De är tillfälliga. De blir begränsningar därför att vi har gått så långt utanför de här gränserna. Så att vi får en tillfällig blockering i vår fria vilja under en period. Och hur påverkas den fria viljan av karmalagen och andra naturlagar? Ja, det hoppas jag att ni fick en liten klarhet. Det är precis alldeles nyss, men det är det som vi har pratat om. De här 4 frågorna
och en del däremellan också. Så det var mina små forskningar i det ämnet. Nu märkte ju jag här förut att det ryckte väldigt mycket i armar och så. Så att därför tänkte jag att det här är ju precis som det är för alla, att för att någon har avhandlat det här ämnet så innebär det inte att vi slår oss till ro och tänker att jaha, ja, men då är det så här. Utan vi kan fortsätta att stöta och blöta det här ämnet ett bra tag till. Men jag tror att det brukar vara så att vi tar fika. Ja, jo, men det här skulle vi se. Det här är det avslutande faktiskt, det har jag glömt bort. Artikelsamling 4, där skriver Martinus om den fria viljan. Har människan en fri vilja? Här är översatt från danskan, precis som den förra artikelsamlingen för övrigt, min översättning. Ja, då är översättningen förmodligen lite annorlunda än den här. Men hellre än att ha texten på danska här och sen översätta, så valde jag att översätta den istället. Genom ett totalt behärskande av världsalltets grundenergier i viljeföring uppnår det levande väsendet således den högsta upplevelsen av kärlek, skapelse och salighet. Men när jordens människor når till att representera ett sådant medvetandetillstånd är de inte mer människor med jordiska begrepp, men tillhör zoner eller riken som inte är av denna världen. Och svaret på om den jordiska människan har fri vilja kan därför uttryckas. Då upplevelsen av absolut fri vilja betingas av behärskandet av världsalltet 5 grader av grundenergi, och jordens människor enbart gott och väl har passerat kulminationen och behärskandet av den andra graden, så kommer ingen av dessa väsen att vara i stånd att totalt kunna göra vad de vill, men är bundna av de krafter de ännu inte utvecklat till att behärska. Men vi har sett att det eviga budet älska varandra är vetenskap och inte en övertro, när den används som medel för frigörelse eller som vägen till livet. Ord på vägen.